Om du tänker att du kör ett 400 meters lopp. Och så ska du ta en sytråd och trä genom en synål. Du ska hålla andan och göra det när du har kommit till mål. Då kanske man börjar förstå att det är inte så himla lätt. Den ultimata fysiska utmaningen kombineras med den ultimata mentala utmaningen. Man mår ju piss, men efteråt så mår man så himla bra. Jag tror inte att man kan skriva den där story bättre. Vi har verkligen levererat spänningen, resultat och jag tycker vi har visat hur vi är. Nej, vad fan! Du måste slå henne för Anna! Totalen! En sekund! En sekund! En sekund! Kör! Kör! Kör!